Ja, 5-åriga Siham, hon hittades död i ett vattenbryn i Dalarna i juli i år. Och nu misstänker polisen att hon har mördats, men inte bara det. En av teorierna är att hon faktiskt har mördats av ett annat barn. Petter, vad grundar de här misstankarna på? Ja, alltså det här är en utredning som har pågått ganska länge, sedan början av juli i år. Alltså, vad som hände var att den här 5-åriga Siham som var och lekte på en lekplats i Hundal i Avesta. Och sen försvann och hittades 300 meter ifrån i vattnet. Och ganska tidigt så misstänkte faktiskt polisen att ett brott kunde ligga bakom. Det har varit rubricerat som mord. Däremot så har det varit väldigt oklart om vad det egentligen som har hänt och sådär. Men nu har ju tydligen gärningsmannaprofilgruppen från Rikskriminalen sedan en tid tillbaka bistått polisen i Avesta. Och det är väl ingen högad som tror att man har på något sätt haft med hypotesen att det här kan ha varit barn inblandade eftersom man har varit så förtegna om det. Och nu så har de alltså bekräftat att en av arbetshypoteserna är att det är ett barn som kan ha varit inblandad. Tord Westlund är en reporter som har jobbat extremt mycket med det här fallet. Tord, när började man misstänka brott? Ja, jag kan väl säga så här att det vanligaste naturligtvis om man hittar ett barn i vatten, det är att man tror att de har ramlat i och drunknat. Men här, jag var ju där på plats ganska snabbt och det visade sig att här vimlar av poliser direkt. Efteråt när man hittar flickan. Man skickar upp helikopter. Man såg på en gång att det här är ingen vanlig brottsplats heller. Så att jag tror att poliserna ganska snabbt anade att det här kunde vara barn som låg bakom. Fast man inte har sagt det förrän nu. Alltså att barn ligger bakom, det är en av teorierna. Hur sannolikt tror du att den är? Jag tror att den är helt sannolikt. För det här har vi pratat om på redaktionen tidigare. Att det känns som att det har lutat åt det hållet. För att där, om man tänker sig där hon hittades nu, det är bara 50 meter från ett hyreshus. Och sen som på det stället hon försvann då, från den här lekplatsen som en kommunal lekplats. Men just den här dagen så var det ingen personal där, för det var en sömn. Det ligger flera hyreshus precis in till den här lekplatsen. Bland annat huset där flickan bodde. Och skulle någon, till exempel fulgubbe, ha släpat henne därifrån, då skulle absolut någon ha sett det. Men om barn liksom leker och rullar runt lite grann så tror inte man reagerar på samma sätt. Tack så jättemycket, Tord Westlund. Jan Olsson, du har ju jobbat som polis i 44 år. Du har bland annat varit före detta chef för Rikskriminalens gärningsmannaprofilgrupp. Mm. Nu vet vi inte exakt vad som har hänt i Avesta. En av teorierna är att det kan vara barn som ligger bakom det här dödsfallet. Om det är så, då är väl det här extremt ovanligt, va? Ja, väldigt ovanligt. Det är också väldigt ovanligt att små barn på det här sättet råkar ut för och blir dödade. Det är också väldigt extremt. Och det handlar ju då om vad som man kan möjligen söka motiv och annat, men det otäcka är väl kanske att när det händer så är det ofta då i samband med någonting i familjen som har hänt. Och sedan så har man ju det här med någon sexuell del i själva brottet. Annars så har jag inte något större. Finns något enstaka ärende som är på det här sättet där ett litet barn har drabbats. Ja, ett av dem var ju Kevin-fallet 1998 som du faktiskt jobbade med. En pojke som mördades av två andra pojkar. Finns det någonting speciellt som avslöjar att det är barn som kan ligga bakom ett sånt här fall? Mm. Ja, det finns ju. Det är så att man nu ska ta den här gruppen som då ska arbeta med det här, så tittar de ju på allting och allt som har hänt och iakttagelser runt om själva brottet. Men sedan så är det ju en central del är just platsen där det lilla barnet ligger. Och även kläder, även och självklart möjliga skador. Och finns det något speciellt som kan visa att det är ett barn som är förövaren? Ja, jag kan bara ta ett exempel. Det som skulle kunna vara, det är, låt oss säga att det är en femårig, en liten kropp från en femåring som då har släpats över marken.
då kan man ju ställa sig frågan så här, varför, om det är nu en vuxen som ligger bakom det, varför inte bära det? Mm. Men om det släpat så sedan, så när det gäller att skadebild, så kan det vara i så fall väldigt mycket skador som inte är där själva traumat, själva skadan eller sättet att slå inte har varit särskilt hårt, men det har varit mycket. Att gå ut med den här informationen som åklagarna och polisen nu gör, att en av teorierna är att man misstänker just ett annat barn. Vad tyder det på att man går ut med det? Ja, jag känner ju, när jag hör det så tycker jag att jag är lite förvånad över att man faktiskt går ut och talar om det. Det skulle inte du ha gjort, eller? Nej. Varför det? Jag skulle känna att det kan ju leda fel på något sätt. Det är ju en central del i ett, man kan kalla det för spaningsmord. Tack så jättemycket, Jan Olsson. Aida, vad...